Ja, Jocke. 85 meter till stock. Lite nedförsläge, fejlläge och en jäkla massa motvind. Egentligen en lob wedge, men jag känner nog att det blir en 52 graders från högerfoten för att få ner flykten och plocka bort lite speed. Vad tror du om den? Ja, jag skulle nog föredra en järnia istället. Okay. Hålla den, ta bort vänsterskruven och i stort sett utan spin, bara studsa upp den. Okej, okay. Ja, vi testar. Ja, det tycker jag. Ja, inte så fjolkigt. Faktiskt okay. Helt okej. Okay. Tack. Ja, ta en nia. Lugnt. Lägger bak den lite. Försöker hålla bladet mot flaggan. Ja, ganska lång och vänster. Men ganska det är lång. Fakta. Ja, jag ligger på green. Det är jag med. Nej, tvek.